Sådär ja, äntligen säger en del. Andra tänker att nu stänger jag av den här skiten för jag orkar inte med den där jävla tjatgubben. Så kan det vara, man kan tycka vad man vill. Sverige är ett fritt land. Men för dig som tänkte stanna kvar här så tänkte jag snacka lite om WWC, eller YYC som amerikaner säger. WWC är en förkortning av varmvattencirkulation. Det handlar egentligen om att du inte ska behöva vänta så jädra länge på att få varmvattnet varmt. Till exempel när du står i duschen. Det kan bli en jobbig upplevelse ibland, tänker jag. Men först, ja, nu behöver vi inte vänta längre. Här är han. Nu kan vi gå vidare med annat. Ja, men vad är då varmvattencirkulation? Ja, tänk att du bor i det här huset. Du bor högst upp och ska ta en dusch väldigt, väldigt, väldigt tidigt på morgonen. Ingen annan har spolat i ledningen. Det betyder att vattnet som har stått stilla över natten har kylts av. Och du öppnar kranen och då behöver du tömma hela ledningen ner från producenten. Men om du har WWC, varmvattencirkulation, så har du en pump som pumpar runt varmvatten hela tiden. Så att du inte behöver vänta så länge. Och där finns det lite regler som styr. Och det ska vi prata om, hur länge man måste vänta innan man får varmvatten. Så här är det, förstår du. Att du ska inte behöva vänta mer än 10 sekunder innan du ska ha varmvatten i blandaren hemma. Detta gäller för alla nybyggda hus. Är det så att du bor i en äldre fastighet som byggdes innan detta kom som krav, så kan du få vänta längre. Det har jag varit med om. Jag bodde i Gubbängen på Ramvägen 10. Där fick jag vänta väldigt länge på varmvatten på morgonen. Flödesschema ser vi här. Blandare, vi ser producent och vi ser kallvattenröret. Upp till blandaren och varmvattenröret upp till blandaren. Och så ser vi förbindningen där med WWC. Och så ser vi pumpen som då pumpar ner i faktiskt inkommande kallvatten. Ja, det kan vara lite mindfuck när man tänker så. Men så ser det ut flödesmässigt. Pumpar tjatar jag om. Här ser du pumpar. Det är viktigt när du väljer pump att du väljer rätt pump för vad du ska pumpa. I det här fallet WWC. Så att du inte tar pumpar. Eller en pump som ska vara i värmesystemet. För då blir det dålig stämning på WWC-ledningen. Då tycker WWC-ledningen att nu blir skärpning på bygget. Som man skulle säga. Ja, nu ska vi se. Här har vi en blandare. Och där har vi en vattenmätare. Vattenmätaren sitter ju på kommunala tappvatten. Så vet du, nu börjar den här snurra här. Ja, varför då då? Jo, för att du hör, jag öppnar ju vattnet här. Nu blir jag blöt om fötterna också. Jag bättre stänger där. Och då slutar ju den att snurra. Ja, kallvatten in. Det måste vi ha till blandaren. Vi följer den med där vid en avstängningsventil. Och så ser vi T-rör och så följer vi kopparröret upp här. Och då ser vi blandaren kopplad med kallvatten. KV-vatten. Så. Men vi ska gå vidare här. För nu ser vi kallvattenledningen går ju vidare här. Och kolla där. En backventil. Med pilen uppåt. Vatten kan bara åka uppåt här. Vi återkommer till den snart. Och vad ser vi här då? Känner vi en grej va? Blandningsventiler, avstängningsventiler och säkerhetsventiler. Det här är en varmvattenberedare. En producent. En kallvatten in och varmvatten ut. Tappvarmvatten. Kopparrör måste vi ha. För det är tappvatten. Nu ser vi här. Kommer varmvatten från beredaren in i blandaren. Coolt. Nu har vi både kallt och varmt vatten och öppnar vi här så ska det då komma varmvatten och då kommer vi se varmt på vattenmätaren att den snurrar där. För att det cirkulerar vatten. Stänger vi där, vi ska inte bli mer blött. Så backar vi lite så vi ska se allting i sin helhet där. Vattenmätaren längst ner där höger, varmvattenberedaren vänster och så har vi blandaren uppe till höger. Inkopplad med kallt och varmt vatten. Men, kolla här, T-rör och det här är WWC-ledningen med pumpen som i det här fallet pumpar åt vänster. Avstängningsventilen på båda sidor. Och så där, och där kommer backventilen. För när jag byggde det här så fick jag problem för jag fick varmvattnet ut i kallvattenledningen. Så jag var tvungen att sätta en backventil där för att förhindra det. Smart va? För vi vill inte ha varmvatten ut i kallvattnet för då blir det tåkigt. Det blir tomterias som en känd... Så här har vi er anläggningen med WWC. Nu ska vi snacka lite andra grejer här när vi har kollat klart på det här. Det har vi gjort alldeles strax. Nu har vi kollat klart på det. Kolla, här poppar en handdukstork upp. Förstår du att en grej att en handdukstork får inte kopplas in på WWC?
Temperaturen på WC får inte vara lägre än 50 grader. Och vad har det med handdukstork att göra? Ja, du har duschat och lägger en blöt kall handduk på handdukstorken. Då kan du kyla ner vattnet och då kan WC:n bli kallare än 50 grader och då kan det skapas legionella. Och det vill vi inte ha. Ja, ja, men säger du, vad ska den kopplas in på handdukstorken? På värmevatten. På radiatorsystemet. Där får man koppla in handdukstorkar. Så man får varma och sköna handdukar. Det blir bra så. Det blir fint. Okay. Ja, finns det några nackdelar med WC? Ja, det enda är väl att du måste isolera varmvattnet. Med ordentlig isolering. För annars får du ju värmespridning. Så att grejerna måste vara schysst isolerade. Så att vi behåller värmen inuti rören. Sen kostar ju pumpen lite ström, men på det stora hela så är WC bra, anser jag i alla fall. För du slipper vänta och du får varmt och skönt vatten när du ska duscha tidigt på morgonen. WC är bra. Ja, men precis, den här backventilen fick jag sätta in här. I andra system kan det krävas backventiler på andra ställen så det ska fungera som det är tänkt. Men på det här systemet så räckte det, eller behövdes den här backventilen här för att det skulle bli optimalt. Ja, vi skulle lösa ett problem. Vi har ju problemet att få max 10 sekunders väntan på varmvattnet. Och då har vi löst det med det här systemet, WC med pump. Sen finns det andra lösningar och andra funderingar som andra människor har gjort med tomma rör och rör i rör och fram och tillbaks. Men här har vi löst ett problem. 10 sekunders väntan för att få varmvatten i blandaren. Och det gjorde vi på det här sättet. Och det fungerar ju bra, tycker jag i alla fall. Ja, med lite jazz i bakgrunden så är det så här att det är WWC som jag försökte förklara för dig med hjälp av bilder och filmer. Jag spelade inte jazz förut, men nu spelar jag jazz. Jazz i musik det också. Hoppas du fattar vad jag pratar om. Om inte får du väl det är någon annan som kan förklara bättre för dig. Jag vill påminna om att jag finns på Instagram. Där heter jag samma som här, rörmokarläraren. Hoppas nu du får varma och härliga stunder i duschen. Och inte behöver vänta allt för länge på WWC. Då får vi göra någonting åt det. Hör av dig till mig om du tycker något på apargel@gmail.com. Norge, Finland och Danmark. Hej på er. Hej då.